liksom mest ett experiment. Så ni hör så liksom, spela in mig själv och inte spela upp sig själv. Och du kommer att göra det i all oändlighet. Jag vill gärna prova att vi alla går ut här. Ställ oss bara precis runt här plantskyddarna. Ni ska inte göra någonting farligt. Det är bara rent visuellt. Bara ta plats någonstans. Du behöver inte vara såhär lydiga och stå bakom mig. Du kan stå lite här framme också. Nu ska ni blunda. Sugar family.